En intervju med Vladimir Putins äldsta dotter, Maria Varantsova har fått många att höja på ögonbrynen efter hennes uttalande om att människoliv är av högsta värde i Ryssland. Uttalandet har kallats för hycklande med tanke på Rysslands anfallskrig i Ukraina. Наше общество, я имею в виду российское общество, с нашими жизненными устоями, с нашей культурой, с нашей религией, религиями, я бы сказала, все-таки не столь ну, экономико-центричное общество. Да? Мы в большей степени человеко-центричное общество, и для нас uh, высшей ценностью все-таки является ценность человеческой жизни. Istället handlade den om genetisk forskning och hennes intressen för litteratur och musik. Intervjun har beskrivits som sällsynt och Sova vanligtvis håller en låg profil.